har det blivit dags att skaffa Tommys egen merch. Du kan köpa tröjor, muggar, kepsar och massa annat. Det finns att köpa på tommymerch.se. Välkommen till Tommys taxiservice. Här kan du få åka till ställen du vill åka till. Och det kostar nästan ingenting, förutom ditt liv. Så det första vi behöver göra är att ta en taxi. Det står en taxi här. Vi krossade rutan. Okej, okay. Vi tar den då. Då ska vi se här, går den igång ens? Vänta, sitter det någon i bilen redan? Va? Det sitter den i baksätet! Vart vill du någonstans? Vänta, hon vill fram hit verkligen. Eller vänta, vart ska vi någonstans? Vi ska nog hitåt. Åh nej, vi har bara 30 sekunder på oss. Jag kör fort så tusan. Okej. Hey, surfer boy! Han gjorde så att jag inte klarar av det här nu. Okej, jag ska köra över honom. Blöd! Gör inte sådär! Vad hände? Jag flög in hit. Vänta, hur tar jag mig ut härifrån nu? Nej! Jag är instängd här! Jag flög in här och nu kommer jag inte ut härifrån. Okej, förutom att köra massa människor så har vi ett nytt uppdrag nu. Det är att vi ska försöka leta reda på den här personen som gjorde det där mot mig. Och vi ska hämnas. Vi ska spränga hans taxi. För dessutom är jag en konkurrent till oss. Han försöker sno våra kunder. Okej, där borta står den. Jag ser den. Jag ser en person där borta. Okej, hoppa in då. Vart vill du någonstans? Ta mig till rampen! Men kör försiktigt! Okej, du vill att jag kör till rampen. Inga problem. Vi ordnar. Vänta, vad är det här för någonting? Okej, vi kör in här. Ja, vi har bara 20 sekunder på oss. Alltså, de sätter så sjuk tidspress på mig. Nu kan de inte vara griniga om jag liksom råkar döda dem eller någonting. Är det hit vi ska? Du vill upp rampen. Då ska du få åka upp på rampen också. Okej, det gick inte riktigt. Fantastiskt. Vi fick lite pengar nu. Vänta, det kommer en till kille här. Han vill åka med. Vänta, vi ska göra så här. Come back! Jag kan köra på dig! Vänta, vart tog jag vägen? Åh, okej, jag ställer här. Han tror att han kan trolla mig. Men jag ska köra ner han i vattnet. Nej, han kom tillbaka. Okej, han vill hoppa in i bilen. Han vill till bensinstationen. Det är klart att han ska få åka dit. Inga problem. Aj, hoppa ur då. Jag fick 30 dollar för det där. Jag fick 300 kronor för att köra en typ 10 meter. Det är hur nice som helst. Jag kan inte mycket om bilar, hörni. Men det ser ut som att min är lite trasig. Skulle man kunna fixa till den här? Ursäkta, är det någon som ska hjälpa mig eller? Okej, okay, vi gör så här. Okej, okay, den här killen kan köra mig, tror jag. I need a taxi, så här. Okej, vänta va. Och så här. Fantastiskt, okej. Okay. Kör mig till helvetet, säger jag åt honom. Okej. Okay. Vänta, är du en bandit? Jag vet inte om jag litar på dig. Vart kör du mig? Wow! Är det här till helvetet? Jag sa att jag skulle köra mig till helvetet, men... Okej, okay. Helvetet var lite finare än vad jag trodde att det skulle vara. Vad kan man göra här för någonting? Man kan köra in i den här personens butik. Vänta, vi ska kolla här. Jag kan förstöra lite grejer. Jag tar kanske in med bilen. Okej, vi kanske inte borde gjort det där. Taxi! Tjena, läget, du vill åka taxi va? Vänta, stopp mitt huvud. Åh herregud, vad har hänt här egentligen? Vänta, kan jag gå in i den här bilen? Kan jag köra den här bilen? Jag kan köra den! Men varför åker det? Okej, den har inga hjul, det är därför. Okej, och den har ingen bakdel heller för den delen. Åh herregud, jag kör över alla spelare här. Ur vägen! Det här är Tommys taxiservice. Åh nej, jag kör över alla. Nej, vad är det här? Okej, det är det värsta jag varit med om. Vem vill åka med, ska jag fråga? Vem vill åka med Tommys taxiservice? Oh, vänta, det är inte mycket kvar av min bil. Åh nej. Okej, här har vi faktiskt en taxi. Den ser väldigt fin ut. Här, hoppa in den som vill hoppa in. Det är bara att hoppa in här. Vem vill med? Hej Tommy! Lämna mig, vi som är en söt liten familj som åker runt på söndagsutflykt till gammal mormor för att käka gamla pepparkakor och avslagen julmust från förra julen, fast det är påsk precis. Och jag får hål i tänderna för att jag dricker den där hemska julmusten. Och jag kommer alltid ha dåliga tänder resten av mitt liv. Och jag kommer vara dåligt över det ända tills jag är 45 år gammal. Och jag ska få 3 barn och det kommer gå ut över dem. Och jag kommer vara jätteledsen. Var tog min taxibil vägen? Vänta, vart tog min taxi? Vem snodde min taxibil? Vem var det? Vem stal min taxibil? Varför slutar allt de här spelen med att jag blir jagad av en galen zombiehord? Sluta! Hjälp! Okej, jag ska be dem göra en sak. Kan alla ni stå här så kommer jag snart. Okej, det är för en video. Vänta här.
Åh nej! Han körde över alla mina fans! Vad har hänt med mitt ben och arm? Det finns bara en sak att göra nu. Det är att köra över dem. Vi ska köra över dem. Kom hit! Kom hit! Åh nej! Okej, jag hoppar ut här. Åh nej! Jag tappade alla mina ben också. Det är det värsta jag varit med om sen jag tappade huvudet. Men jag fick tillbaka det för det växte ut igen. För jag är en omvänd ödla skulle man kunna säga. Min svans växer inte tillbaka utan det är mina huvuden. Jag önskar mina ben kunde växa tillbaka. Vänta, hur kan jag springa med ett ben bara? Det här är fett overkligt, okej? Okay? Hey, titta där borta! En gris utan öron! Kolla! Kolla här borta! Okej, vi gör så här. Vi hoppar in i den här bilen och... Nej! Kör till ihjäl mig! Okej, vi går hitåt. Det var tur, mina vänner. Det var tur att jag inte varit överkörd. Kan vi hoppa ut ur den där? Hej! Det här är min limo! Just det. Kör! Kör! Okej, vi gör så här. Vi hoppar in i den här bilen och... Nej! Kör till ihjäl mig! Okej, vi går hitåt. Det var tur, mina vänner. Det var tur att jag inte varit överkörd. Kan vi hoppa ut ur den där? Hej! Det här är min limo! Just det. Kör! Kör! Jag vet inte riktigt, de här bilarna har ganska dålig konstruktion, tycker ni inte det? De ramlar sönder på en gång. Ursäkta, vem har tagit mina armar? Vem är det? Är det du som har tagit dem? Eller är det du? Inte jag. Okej. Vad är det som händer här? Jag vet inte riktigt, men jag måste gå och kolla. Det är bara så, vi måste... Åh nej, det laggar sönder. Det är för mycket som händer på skärmen. Okej, jag springer. Jag vill ha den här midbussen, jag vill köra med den. Okej, jag måste testa den här rackabajsaren nu. Åh nej, de står på taket. Okej, håll i er nu. Det här kan bara sluta på ett sätt. Och det är att gå väldigt bra tror jag. Okej, jag tror verkligen det. Okej, it gonna be a bump ride. Vänta, var det där som blinkade? Jag har ingen aning. Okej, vi bara fortsätter. Vår bil är ganska bra, okej? Jag kör ganska bra också. Jag kör relativt rakt och säkert och tryggt. Och jag är absolut inte en fara för... Okej, polisen åker där. Här är polisen. Eller en halv polisbil åtminstone. Vi måste sköta oss då. Vänta, vad är det här för någonting? Vad är det som står här? Jag vet inte vad det står på skyltarna ens. Det stod säkert någonting om att man inte får åka här i ett land. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med, men... kan någon välta upp bilen? Jag har lite problem med att komma till rätta här. Vänta, man kan trycka på den här knappen. Så... Nej! Heartgirl, det var till meningen. Inte visste jag att du skulle dö av det där. Okej, jag drar vidare. Det är bara jag kvar här. Jag måste fortfarande se vad som gömmer sig i slutet av den här... Ouch! Okej, vi vänder tillbaka sen. Så, det var väldigt finurligt att ha den här knappen där, måste jag säga. Vi åker till världens ände! Och nu, mina vänner, så kör vi ner för stupet! Va? Nej, vilket antiklimax det där var. Då finns bara en sak att göra. Vi hoppar ut ur bilen. Hoppar ut ur bilen. Ställer oss på taket. Tar fram våran gitarr. Och spelar en liten sång. Jag står här på taket. Jag spelar en sång. Min taxi den försvann. Det var det konstigaste jag sett. Men nu springer vi hem med en gång. Kom igen nu, nu drar vi hemåt. Eller vänta nu, jag kan inte, vänta nu, vad pratar jag om? Jag kan inte springa hela vägen hem nu, vi måste göra så här. Vem vill vara min chaufför? Bra stavat där, Tove. Vem vill vara min chaufför? Vem vill... Okej, han ska inte vara min chaufför i alla fall. Han är tjej sämre än mig. Jag, okej, Alvisen, kör mig till... Oh my god! Snorberget vill jag till Alvisen. Vart är du någonstans? Alvisen! Ursäkta, Alvisen, kan du komma... Nej. Kör till mig. Tack så mycket, tack. Du är min förare, Alvisen. Du måste köra en bil nu. Hämta en bil så att vi... Vart är den? Men du ser väl att det finns typ 3000 stycken bilar. Ta vilken du vill. Alvisen, hon är och kör taxi igen. Titta vad säkert och bra det går. Jag har aldrig känt mig så här trygg i hela mitt liv. På riktigt, Alvisen. Du kör som en gudinna. Ja. Okej, jag gillar att du kör lite volter och... Vart tog jag vägen? Vem är jag? Hej? Alvisen, varför är jag osynlig? Okej, det är av mitt huvud. Nej, det börjar faktiskt bli lite less på det här spelet. Men vi ska göra en sista sak. Någonting jag vill ha gjort i hela den här videon. Jag kör över alla... Alltså, kan någon bygga säkrare bilar åt mig? Den där Alvisen är galen. Okej, du är galen, Alvisen. Jag vill ju bara köra över mina följare här. Kan man inte få göra det lugn och ro utan att man ska bli störd? Okej, boom. Sådär, nu så. Nu kör vi. Åh, nej. Okej, nu kör jag över honom också. Honom också. Jag är mitt fan, säger du. Men tyvärr, jag måste köra över. Nej.